Ja, ska vi se vad som finns här. Så här myspys. Åh, oh, vad skön den var. Det är katten jag älskar. Mm, säkert. Kort idag. God jul. Nu om du vill inreda lite, alltså det blir lite mer... Vad häftigt. Och slut. Gumman fastnat för kläderna. Har ni fastnat? Ja. Ja, vi fastnat. Jag är väldigt excited. Jag vill köra med många alla om ni har en giftare och förklar. Det är bara länken som har gått ju en referens. Det är inte sjukt mycket här. Alltså. Ja, vad läckert.
Man har på huvudet, va? Nej, du kan ha, även ha det som... som? Ha det som liksom... Passar perfekt. Det tar inte slut. Slut, alltså. I princip inte. Väldigt mycket kommer in i djungeln. Uggla. Tomta i alla fall. En sån där belysning man kan ha. Känns på den. Nej. Men då får du låta. Om du låter skulle jag kommer inte ta det.